Nu har jag precis kommit här till våran stuga i Buar utanför Strömstad. Och ett par gäster har varit här i 2 nätter och om ett par timmar så kommer det en familj hit. Jag ska se till så stugan är i toppskick till de kommer. Vi har precis installerat ett nytt kök, ny bänkskiva, vitvaror och sådär. Det vi inte hade tänkt på är ju att induktionshällen klarar ju inte av alla kastruller. Så igår på lördag förmiddag så fick jag ett meddelande här om att det är bara en liten kastrull som fungerar och stekpannan. Nu var jag inne i stan så jag köpte ett par kastruller på ICA. Lite hastigt och åkte hit med dem. Men det var ett jättegulligt par och de var inte sura för det eller någonting än. Och idag när de tackade för att de har fått vara här i den här fina stugan så skrev de också att proppen hade gått igår kväll. Så de ville bara meddela att de hade bytt och liksom lördag kväll då igår. Så att ja, men det är bra när gäster klarar av att lösa sakerna själva. Så att, och det vill jag ju rekommendera. Se till att ha proppar, se till att ha lite glödlampor, batterier som passar fjärrkontrollen. Alltså små grejer vad det nu kan vara så att gästerna i möjligast mån kan fixa saker själva. Dammsugarpåsar till exempel. Man fyller hela tiden på med städtrasor. Så det finns. Så de känner att de kan städa ordentligt efteråt. Jag tänkte bara visa er här vad jag tog med mig till stugan idag. Och hur, ja, det är lite, bara visar vad stugägarskap liksom innefattar. En stor pastakastrull blev det och det blev våran egna för att vi får helt enkelt avvara den tills vi har varit på IKEA och kunnat fylla på med kastruller. Saft det tar jag med ibland och då har jag bara skrivit en lapp, använd gärna. Jag vet att det är en barnfamilj som kommer nu så har de inte med sig något gott till barnen att dricka så kanske det finns lite där i vart fall. Jag tog med lite små godisar, jag såg dem. Var inte så stora barnen, det var väl 5-8 år. Jag lägger några stycken såna här bredvid våran sån här välkomstpärm. Och då tar jag fram den svenska sidan där som börjar med hjärtligt välkomna. Jag kan läsa upp lite vad jag har skrivit här. Vi hoppas att ni ska trivas här och att ni får en fantastisk vistelse i Bohuslän. Vi vill ta tillfället i akt och ge er några användbara tips inför ert besök hos oss. Först och främst, tveka inte att kontakta oss om ni har några frågor eller funderingar. Vi finns här för att hjälpa er och se till att er vistelse blir så bra som möjligt. Om något inte fungerar som det ska, var vänliga och meddela oss omedelbart så att vi kan åtgärda det. Sen har vi rubriken Wi-Fi och då står det, routern står till vänster bakom tvn i vardagsrummet. Det finns en QR-kod på ytterdörren och på routern. Om det är något problem med internet så prova att dra ut strömmen till routern i 20 sekunder så brukar det lösa sig. Och det här var ju en sak, så när vi hade en ny router så var det ett antal gånger, typ 3-4 gånger som att de hörde av sig det var dåligt internet. Så att nu har vi lagt till det här och faktiskt då verkar det som att folk läser det här. För nu har vi inte haft några fler förfrågningar om det. Och sen har jag skrivit livsmedel och annat heter den rubriken. När det kommer till matinköp rekommenderar vi er att handla på ICA Kvantum. De har en fin charkavdelning och här finns apotek. Ja, och sen så avslutar vi med en liten kursiv stil då. Vi önskar er en underbar vistelse hos oss och hoppas att ni tar med er fina minnen härifrån Buar. Tveka inte att höra av er om det är något ni behöver ytterligare eller om ni vill ha tips om sevärdhet och aktiviteter i området. Och det är så här vi har lagt upp det på första sidan. Och det är liksom handplockat för att det är det som folk faktiskt vill veta. Och har vi uppfattat det som. Och så ni kan ju fundera på vad det är i erat. Alltså vad är det som gästen egentligen vill veta? De vill veta vart ska de åka och handla. Det tänker jag. Om jag bara kommer till liksom en ort jag aldrig har varit förut så vill jag jättegärna ha en konkret tips. Var åker jag och handlar mat? Och sen så har vi ju städinstruktioner och lite om Strömstad.
och lite om koster. Sen har vi våra förslag på badplatser. Och då är det också ganska konkreta saker. Capri havsbad till exempel. Sandbotten är mjuk och behaglig att gå på. Här finns det kiosk. Under högsäsong så kan det vara svårt att få parkeringsplats mitt på dagen. Och jag har liksom tänkt på vad är det konkret man behöver veta. Var fiskar barnen bäst krabbor liksom. Det är sånt har jag skrivit ner på de olika ställena. Och sen har vi också skrivit konkreta förslag på utflykter. Så har jag skrivit ner en rutt som man kan göra när man besöker Kosteröarna. Man kommer till ett ställe och så står det, ja, besök den här sevärdigheten. Och nu är ju sevärdigheten 2 öar dessutom. Men då vill man ju liksom veta var ska man ta vägen. Och sen har vi också skrivit våra förslag på restauranger. En liten rad med en personlig reflektion om jag kan bara läsa ett ställe till exempel. Backlunds. Detta ställe har en skön inredning och ligger nere vid bryggorna mitt i centrum. Här finns godfika, nybakt bröd, barbecue, skaldjur, en välfylld bar och annat gott. Ja, men det är lite så jag tänkte välkomstpär. Men nu, det var inte meningen att jag skulle prata om det här idag. Jag skulle bara visa hur jag skulle lägga upp det hela. Ja, precis. Välkomstpärmen ligger så här lite mitt på diskbänken. Vi har de här bladen som Welcome to our place som jag kör med. Visitkort för allihopa. Idag hade jag med mig ett par kartor extra för de började bli lite tallete så att säga. Så en sån brukar jag lägga på. Godiset ställer jag här lite så att kanske inte barnen ser det direkt. Jag gör ibland för det är inte alltid föräldrarna vet att barnen ska ha godis precis just när de kommer. Sen har jag tagit med mig lite extra som jag bara ska peta upp i ett skåp här lite längre in så jag kan fylla på vid behov. Jag brukar ta en större glasburk och fylla på den. Och sen så tar jag den stora förpackningen också och petar upp i ett skåp. Ibland så har jag den i bilen helt enkelt. Också. Men det är så här att om man ställer fram hela så är det bara så himla tröttsamt om någon tar den. Det händer ju inte ofta men det kan hända. Och det är bara det att de kostar inte, alltså det är en 100 så det är inte hela världen. Men då har vi inte till nästa gästerna så att det blir liksom lite mäckigt. Så brukar jag bara ha den så här. Sen hade jag med ett par toalettrullar. Toalettrullar kan man göra lite olika med. En del har bara så att det ingår totalt helt och hållet. Hos oss så finns det när de kommer och nu när de bara ska vara här 2-3 nätter så finns det ju till dem. Men när de ska vara här en vecka eller 2 veckor eller så här, då blir det lite dumt att skriva att det ingår för att det är liksom, det kan ju gå åt hur mycket som helst eller så. Vi kan ju inte hålla på och åka hit och fylla på det liksom. Så att jag har lite kartor och lite annan information liggande i en låda här. Det är inget märkvärdigt här men det är kartor, några fler sådana här blanketter eller sådana här broschyrgrejer som jag har. Några reklamblad för olika saker. Tejp, bra att ha. Brandvarna batterier. Lite så här dimmer om man behöver det, känner man ju att man vill ha ibland. Batterier, proppar, snöre och någon penna. Det är liksom basic, det bör man ha i alla stugor. Vi försöker hålla våra stugor ganska lättstädade och har inte massa grejs liksom. Vi har satt böcker på lite väl valda platser. Och det är för att jag själv faktiskt tycker det kan vara väldigt trevligt när man kommer någonstans och faktiskt har lite tid att läsa, att det då finns någon pocket man kan ta upp eller någon faktabok och bläddra lite i och sådär. Vi har ett litet vitrinskåp som står i den här stugan och här finns det då lite familjespel, lite leksaker. I den här stugan så har vi tuschpennor och målarblock. I någon annan stuga så har vi valt att inte ha pennor för vi vill inte att pennor ska användas i onödan där. Det är lätt att barnen ligger på golvet och så hamnar det streck på det nya golvet och det vill man inte ha. Så att då har vi helt enkelt bara inte pennor. Men i det här huset så har vi pennor och det har gått jättebra. Vi har inte sett något problem med det. Pussel funkar ju, det är ju tacksamt, det är ganska billigt och det funkar för många åldrar.
Familjespelen blir faktiskt ibland fler och fler för att folk lämnar saker här. Jag tänker att när man har ett sånt här skåp med lite grejer så får man ju inte liksom bli sur eller arg eller besviken ifall det är någonting som försvinner. För det kan hända, men man har bara saker här som inte gör något om det försvinner. Ha gärna en coffee table bok eller lite pockets eller så, men som sagt, bli inte irriterad om det försvinner. Bara tänk att ja, men då får väl den saken, det är liksom ett bra användande på sitt nya ställe. Pocket här finns det ju ett överflöd av i världen, så att det är väl jättebra om folk läser dem, tänker jag. Disktrasa och kökshandduk brukar jag lägga fram, också ibland en svamp. Sådana här genomskinliga är faktiskt väldigt bra, för då ser man helt enkelt om det är kvar eller inte. Så det är bra. Ikea har en som är större öppning på också, så den är väldigt lätt att hälla i. Här är rena disktrasor och svampar, så att säga. Och här är det som heter städ, det använder jag ju gång på gång. Så att såna här kör jag också i eller tvättmaskin på 60 eller 90 grader. Och allehanda olika rengöringsmedel så att de hittar sina favoriter liksom. Vi vill ju att de ska städa bra efteråt, så att det ska vara lätt och smidigt. Vi har lite basic grejer, olja. Jag brukar se till att ha en med pastasås eller någonting så att de kan göra sin måltid. Håller det ganska rent och fint. Det får inte vara liksom för mycket grejer för att det blir lätt lite snuskigt. Jag har helt enkelt så många som får plats i den här. Ja, som sagt, tänk på att det sånt här ser ofta lite snuskigt ut, så man får hålla det rent och fint och kanske hellre lite mindre än mycket olika alternativ. Här har vi sovrummet och det var så gästerna hade bäddat. Och alla gäster försöker göra det fint, tycker jag. De har inga speciella instruktioner hur det ska se ut eller så. Men nu ska jag städa det så som jag vill ha det, så får vi se skillnaden. Sådär. Så här brukar jag lämna det. Jag tycker det ser rent och prydligt ut. Överkastet ger ju en färgklick här. Och det är tunt så det tar liksom ingen större plats än och heller. Matta har vi faktiskt bara nu på vintern. Vi vill ju hålla det lättstädat så att den brukar jag ta bort sen när det blir lite varmare. Så här brukar det då ligga när jag åker härifrån. Vi har lite godis där. Gästboken lägger jag fram. Jag vill så gärna att de skriver i den.